Tingeling. Oj, kom Dollar verkligen. Dollar. Nu får inte du ta all uppmärksamhet. Hej Tingan. Hej mamma. Hej mamma. Ja. Dollar. Han vill bara leka han. Leka med snöret, sa han. Han vill bara leka i snöret. Hej Tingan. Är du söt? Ja, fast jag säger godnatt. Gilla ligger där ute. Oj. Nu tog Tingeling sladden. Oj, kom Dollar. Han vill också leka med. Ja, det är kamerasladden alltså. Här. Som är väldigt rolig, så det är svårt att få ett kort efter man bara springer efter i den. Här har vi. Här är sladden. Hej! Oj, hjälp! Kan du leka med den? Kan du leka med den? Erik? Vad är det Skilla då? Hämta Killa då. Killa måste också vara med. Erik ska gå och hämta Skilla. Det är roligt att busa här. Mamma försöker spela in en film här. Se ifall Erik hittar någon. En tredje kissekatt. Hej Skilla. Hej mamma. Nu gick hon ner igen på en gång. Hej gumman. Jag ska gå och tvätta. Syrran, jag plötsligt ska gå och tvätta syrran. Vad gott. Vad gott. Psst. Hej killar. Ja, pratar du. Hej lillskiten. Psst. Det är så här vi lever. Killar. Mamma. Mamma. Ska jag få höra? Ska du säga hej? Säg hej då. Åh, det är gott att bli kliad. Vad är det skönaste? Killar. Och så tar vi lite på Dollar. Hej gubben. Ja, ska leka hela tiden då. Ska leka hela tiden. Det är när man är liten. Och Tingeling var så trött. Och så mörk så de säger nästan inte ögonen på dig gumman. Åh nej. Det är så det kan vara ibland. Vill jag i alla fall bara säga godnatt. Jag tvungen att filma mina pusisar först. Ja. Hej Dollar. Ska vi säga godnatt? Ska vi säga godnatt? Ja. Här har vi. Titta. Maja. Alltså uppfödaren till Dollar. Kommer. Hon tvättar Dollar. Du är en duktig mamma, Killa.